Nu ska jag få också sätta mig där ni sitter, för nu ska vi alla få lyssna till professor Mikael Dahlén som ska berätta mer om framtiden och vad vi har att förvänta oss. Jag ser mycket fram emot den här stunden och jag kommer bara säga varmt välkommen in professor Mikael Dahlén. Mikael ska alldeles strax få scen, men jag ska också säga till alla som har varit på Nordnet Live många gånger att nu går vi in i en ny fas. Kan du tänka att du symboliserar den här nya fasen där vi står för ett innehåll som vi tidigare kanske inte har bjudit på och där Mikael blir inledning på det och nästa akt blir fortsättningen. Vi hoppas att det här också kommer locka många nya unga att inspireras kring sparande och annat. Ansvaret är tungt på dig nu, Mikael. Eller skrämma alla för alltid från sånt här. Scenen, den är din. Varsågod, jag går och sätter mig och återkommer när du är färdig. Tusen tack. Varsågod. Hej Nordnet Live-vänner. Mår ni bra? Det är klart att ni mår bra, eller hur? Det gör man ju tillsammans. Och vi är så underbart många tillsammans här på Waterfront och runt om, var helst det nu kan vara, som följer streamingen alla håll och kanter i världen. Och jag kan bara inte låta bli, nu när vi är så oerhört underbart många tillsammans och alla är uppkopplade samtidigt, så skulle jag vilja att vi gör ett experiment. För visst är vi uppkopplade allihopa, va? Även ni som sitter här inne på Waterfront. Har ni lagt undan smartphones, plattor och allt vad det heter, så skynda er att ta upp dem nu. Innan något fruktansvärt händer. Det har man ju läst om, eller hur? Man kan drabbas av smartphone-abstinens, har ni läst om det? En kliniskt accepterad diagnos numera är allt ifrån Kina till Tyskland till England. Att om man är för långt ifrån en sån här tillräckligt länge så är det uppenbar risk att man förr eller senare, förmodligen förr, kommer drabbas av antingen ofrivilliga muskelspasmer i tummen så man inte har något att göra, eller fantomsurningar någonstans på kroppen så här där det brukar surra med jämna mellanrum så. Det vill vi inte. Om man är som sydkoreanska tonåringar så är det uppenbar risk att man drabbas av sömnproblem också. 85% enligt statistiken av alla sydkoreanska tonåringar somnar med smartphone i handen. Annars är det omöjligt att somna. Och det vill vi inte göra. Kanske är det förklaringen till också varför såna här plastklossar har blivit en storsäljare. Plastklossar som har samma form och rymd som såna här smartphones. Så att man alltid har någonting att hålla i. Känns lite tryggt ifall man måste lägga ifrån sig smartphonen på laddning eller om man är ute och simmar eller sover i en vattensäng eller sådär, vem vet. Så har ni de här framme nu så skulle jag vilja be er att ta det här tillfället i akt att vi alla gör det samtidigt nu och skickar ett meddelande. Och är man nu med på streaming eller så och tycker man inte tar ner fönstret så ta någon av de här andra prylarna. För om statistiken talar sanning så har vi ju vid det här laget 5 sådana här prylar per capita i det här landet, visste ni det? 2 smartphones, 2 surfplattor, någon gammal laptop som ligger och dräller någonstans eller så. Så det är bara att plocka upp någon av de andra. Inte konstigt att vi inte verkar ligga med varandra längre i det här landet. Alltså är man 2 pers i sängen blir det 10 sådana här prylar, omöjligt att hitta varandra. Så ta det här tillfället nu och skicka ett meddelande, ett sms, ett mail på Facebook, Instagram, var helst ni vill, till någon som inte är tillsammans med oss just nu. Men som ni önskade vore tillsammans med oss. Någon ni har tänkt på, någon ni tänker på just nu. Och kanske skulle vilja säga det till. Men inte gjort, för det gör man ju inte. Det känns ju fånigt att säga jag tänker på dig. Vad ska de tycka? Det är ju jätteknasigt. De kommer tycka jag är larvig. Men det kommer de inte. Tror jag. Vi kan väl testa tillsammans och göra det experimentet nu. Och se vad som händer när vi utnyttjar den här kraften tillsammans. Och så skulle jag vilja be också ta tillfället i akt och be er. Hej. Och lägga till mig som vän. Om ni ändå är inne på Facebook eller Instagram eller vad ni är. För när jag växte upp så hade jag inte så många vänner. Jag hade lite svårt att göra vänner. Och om det var svårt när jag växte upp så har jag märkt nu när jag är vuxen och försöker ta igen det där att det är fasen med ännu svårare. För nu finns ju inte de här naturliga tidpunkterna och platserna för att göra och vara med vänner som man hade när man växte upp. På raster, på dagis, skolan, fritids och så vidare.
När nu har vi ju fullt upp med att jobba, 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 och gör vi inte det så ska vi skjutsa barnen hit och farmor dit, och gör vi inte det så ska vi ut och springa i skogen flera mil så vi kan lägga upp det på Instagram eller Facebook eller någonting sånt. Och när vi kommer hem och inte springer, inte skjutsar, inte jobbar, så har vi näsan i de här. Och då slog det mig att det kanske är just här, genom de här, som jag kan få komma ikapp lite på vänfronten. Så snälla, om ni ändå är inne på Facebook eller Instagram, och det borde ni vara för det är alla andra, så kan du lägga till mig som vän. Jag skulle bli jätteglad. Vad vinner ni på det? Det kan man ju undra. Jag kanske snart är en av era få levande Facebook-vänner. För det har ni väl läst, va? Det har ni väl märkt. Att den snabbast växande demografin på Facebook numera är döda människor. Har ni inte döingar bland kompisarna på Facebook så är det bara en tidsfråga. Och det här beror ju inte på att man är upptäckt någonstans där uppe eller där nere, eller om man befinner sig när man är död. Att Facebook is the shit, det är klart du ska vara med oss, alla döingar på oss. Utan det beror ju på att alla levande människor är ju redan på Facebook. Så enda sättet att växa mera är ju att man går in i en annan befolkningskategori. Vilket är de döda, för det är totalt omöjligt att logga ut från Facebook, eller hur? Man blir kvar och fortsätter att fylla år och få grattishälsningar och allt sånt här, trots att man är död så. Men nu är det inte döda människor jag ska prata om. Jag skulle prata om framtiden. Jag prokrastinerar, jag skjuter på det för att jag blev så fantastiskt glad när jag blev inbjuden att komma hit och vara tillsammans med alla er här och där och prata om framtiden, tills det slog mig att jag vet ju inte ett skit på ren svenska om framtiden. Jättejobbigt som akademiker, som professor, som vill ha på fötterna, som vill ha facit och inse att det finns ju ingen facit på framtiden. Det har ju inte hänt än. Jag har ingen aning om vad som kommer hända så. Så jag gick och verkligen tänkte och försökte få ihop någonting. Vad ska jag säga egentligen? Vad kommer hända? Och det är ju supersvårt. Allt går så väldigt fort nu för tiden, och ekonomin ska vi inte prata om. Det är upp och det är ner och det är kors och tvärs och samtidigt. Hur tusan vet man så? Så jag höll på att ge upp tills det slog mig att jag har ju en sån här. Så jag googlar, kollar om jag hittar något svar där och kom på att det finns ju kanske en person som borde ha någorlunda koll. Den här personen som alltjämt, i alla fall ett år till, fogar över den här ekonomin vi hörde talas om. Det verkar gå bra. Världens största ekonomi och därmed en lejonpart av all världens ekonomi. Vad har han att säga om framtiden och ekonomin egentligen? Och jag hittade ett klipp som kanske kan ge lite svar på det här, som lyder så här. My true wishing in the well, don't ask me, I'll never tell. I look to you as it felt, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding grip, Gina's skin was showing, hot night wind was blowing. Where do you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number. So call me, maybe it's hard to look right at you, babe, but here's my number. So call me, maybe, hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number. So call me, maybe, and all the other boys try to chase me, but here's my number. So call me, Fråga på det. Ja, han är värd alla applåder, eller hur? Det här klippet har ni sett förut, visst har ni det? Det är ju trots allt ett av de senaste årens mest betittade klipp på YouTube. Och ett av det året, 2012, när han blev president igen. Största sommarhittar. Det är ganska häftigt. Vad var det för sommarhittar då? Det var året med Gangnam Style, kommer ni ihåg den? Gangnam Style, så. Men den slog faktiskt igenom först i september ungefär. Och det vet vi ju här i Norden. September, då är ju snön upp hit i Kiruna ungefär. Det fanns inte sommar då. Men den här killen med den här låten kom igång redan i augusti. Och det häftiga är att den här låten på flera håll i världen gjorde honom mera känd för vissa människor än hans fyra tidigare år in the Oval Office i Vita huset. Jag kommer ihåg valupptakten när jag satt och kollade på Aktuellt, och så var det ett inslag med den här killen. Då kom mina barn, 8 och 10 år, förbi och såg tv. Men titta, där är ju han med Call Me Maybe. Vad gör han där?
Ja, han är president i USA. Va? Är det sant? Och det roliga är att om man överlappar tittningarna på den här filmen, den här låten, med Barack Obamas opinionssiffror, så följer de varandra nästan perfekt. Det kommer man knappt ihåg längre. Men i valupptakten så var Barack Obama, han var ju med halva foten, hela ena foten, på väg ut ur The Oval Office. Folk konstaterade att ja, men det var kul så länge det var, men det har inte hänt så mycket som vi trodde. Var det nästa kille eller nästa tjej? In med någon ny så. Och sen hände två saker. Mitt Romney, som ni säkert har glömt, började blanda ihop statistik och mikrofoner som är på och inte av och gjorde en massa grodor så. Och så kom den här låten just. Och i takt med att den låten tog fart så gick den här killens opinionssiffror upp. Och det är ganska häftigt. Det är ren spekulation. Omöjligt att veta. Professorn säger mig, säger lugna ner dig nu. Men jag tycker ändå det är kul att leka med tanken att det kanske är den låten som gjorde att han vann valet i USA. Och gav honom 4 år till vid makten i världens mäktigaste ekonomi. Och vad säger han då? Vad är hans budskap till oss alla i hela världen? Call me. Maybe. I don't know. Vilket jag tycker säger det mesta egentligen. Om den ekonomi vi verkar befinna oss, och förmodligen kommer befinna oss i ganska länge. En ekonomi som man i siffror skulle kunna uttrycka så här. Som kanske en sorts 2.9-ekonomi. Om vi pratar global BNP, som det har pratats om tidigare här, så vet vi inte än var vi kommer landa i år. Men enligt tidigare prognoser så är det uppenbar risk att vi kommer landa någonstans kring 2.9% global tillväxt. Och det intressanta med det, tycker jag, är att IMFs, internationella valutafondens, definition av en global lågkonjunktur börjar precis där, vid 2.9%. När världens globala BNP växer med mindre än 3%, då är vi i en lågkonjunktur. Går ganska bra, med svenska mått mätt upp nästan 3%, fantastiskt, men ändå lågkonjunktur. Och om vi extrapolerar den här utvecklingen, tittar hur ekonomierna i världen har sett ut sedan 60-talet, så ser vi att det har gått ganska bra. Det har gått väldigt bra. Det har gått framåt i stort sett hela tiden med ett väldigt tydligt, flagrant undantag som vi gör vårt bästa för att glömma där kring 2009. Men innan dess befinner sig alla dessa prickar och linjer över nollan. Det går framåt och uppåt hela tiden. Men det går framåt och uppåt lite mindre hela tiden. Och lite mindre och lite mindre. Tills vi nu har börjat hamna i ett spann som ligger någonstans mellan 0 och 3%. Här i Sverige över 3%. Det var länge sedan vi kunde växa så mycket. Vi har kommit så långt redan. Och även de här enorma tillväxtekonomierna, Kina, Indien, allt vad de heter, börjar också få svårt med den här 2% tillväxttakten och så vidare. Det går bra. Det går jättebra och kommer gå jättebra nästa år. Men förmodligen var en lågkonjunktur. Året efter det kommer det också gå jättebra. Och vi kommer att ha ännu bättre ställt än vi har i år. Men ändå befinner oss i en lågkonjunktur. Året efter det. Året efter det. Året efter, förmodligen ända tills det IMF bestämmer sig för att ändra definitionen av lågkonjunktur, för det blir för odrägligt att leva i det där. Och med det, med den här fantastiska paradoxen att vi har stor, härlig tillväxt men ändå befinner oss i lågkonjunktur, så kan man se hur beteendena börjar förändras lite när man ska få ihop det där. Att man har det ganska bra ställt, man har råd att göra saker. Men samtidigt så kanske det är lika bra att hålla på pengarna, för det är ju ändå lågkonjunktur. Man har redan börjat märka det i flygindustrin. Har ni tänkt på det när man är ute och flyger? Själv åkte jag flög till London häromveckan. Gick in online, tänkte jag boka. Men SAS kostar någon tusenlapp. Ja, det har jag ju råd med. Ändå upp nästan 3% jämfört med förra året. Jag har pengar på fickorna. Men det är ändå lågkonjunktur. Man vet aldrig vad som händer. Bättre att hålla på pengarna. Går in på Norwegian istället. Spar man ett gäng hundralappar. Känns lite bättre. Vi har råd, men det är ändå lågkonjunktur. Gå in en gång till, kolla för säkerhets skull. Ryanair. Ja, ner några hundralappar till. Slår till på den. Har råd, men om jag nu bara ska åka från punkt A, Stockholm, till punkt B, London. Varför lägga ner mer pengar än nödvändigt? Och åker man, kan man se, om man åker bland de brittiska öarna, så har de redan börjat testa och se.
kan man skära priserna ännu mer. För folk som bara ska flytta på sig, visserligen har råd, men vet att det är lågkonjunktur och gärna håller på pengarna. Så de har börjat att tippa sätena lite. Har ni sett det? Så istället för att de är platta så tippar de lite. Så man halvsitter bara så. För då kan de få in ännu flera människor i flygplanen. Och så kan man skära ner kostnaderna ännu mer. För man vet ju att folk har råd, men ska de bara flytta sig från punkt A till punkt B? Varför lägga ner mer pengar än nödvändigt när det är lågkonjunktur? Det är nog säkrast att vi skär kostnaderna där. Och Ryanair ska inte stanna där. Säkert har ni läst om de här patenten de har sökt för att vrida på sätena och göra sadelsäten istället. Så man gränslar så här. Och så. Så får man plats med ännu flera människor där. Kan dela på kostnaderna ännu mer och få med priserna ännu mer. Så kanske åka från Stockholm till London för 100 bagis. För du har råd, men ska du ändå bara åka från Stockholm till London utan något festligt på vägen så kan du lika gärna åka så. Och de tänker ju inte ge sig där. Kan man läsa uttalarna om. Deras mål är att få ner kostnaderna ännu mer. Få bort sätena helt så det blir som att åka buss här i Stockholm. Man står upp och håller i sig sådär. Och så lägger vi till någon skön reklam, finansiering och allt man kan tänka sig. Det kan man kunna få ner det på 10 spänn eller något sånt här snart. För folk har råd, men ska man bara flytta sig från Stockholm till London och det är lågkonjunktur, det är bättre ändå att ta det billigaste alternativet så. Eller hur? Så kan man ju, om man nu vill göra något extra, slå till riktigt ordentligt. Så om man bestämmer sig för att nu ska jag äntligen gå med i den där 10 000 metersklubben. Ja, då vill man ju inte bara flytta sig från Stockholm till London. Stå upp så här, försöka tränga sig in i en liten toalett eller förmodligen finns ingen toalett. Man får stå upp och kissa med en pissoar och så här. Nej, då ska det vara något ordentligt. Då hör man av sig till ett företag som The Mile High Club Experience istället. Luxury style. Där du kan få välja vart du åker, med vem du åker. Ja, det är ju trevligt förstås. Du kan också få välja om det ska vara rosenblad längs gången så, om du vill ha lakan och hur stor thread count det ska vara på den egyptiska bomullen och så vidare. Det kostar en väldig massa pengar, men det har vi ju råd med för vi är ändå upp nästan 3% jämfört med förra året och dessutom har vi sparat pengar på alla dessa flighter när vi står och kissar istället från Stockholm till London så. Man märker ju med de här prylarna också, har ni tänkt på det? Hur många är inne har en surfplatta? Eller 2, 3, 4 eller 5. Hur många av er har betalat för er surfplatta? Varför? Varför betalar ni för surfplattorna? Ah, då får man ju gratis med abonnemanget från en mobiloperatör eller så. Eller vänta en månad så har ju Apple och Samsung och alla de här svårt att bli av med överhuvudtaget. Alltså, vänta en månad till så får man den på köpet. Man köper ett 12-pack ägg på ICA eller något sånt här. Varför betala för en surfplatta? Så ska jag betala för en surfplatta i den enorma mängd olika konkurrerande alternativ som finns där en surfplatta är gammal 2 veckor efter den kommit ut i handen. Och det ändå är lågkonjunktur. Om jag ska betala, då ska det inte bara vara ännu en surfplatta. Nej, då jäklar. Då ska det vara någonting i stil med den här. I 24 karats guld. Med loggan bestående av 36 diamanter. Och vänder man på den så är ramen gjord av uppgrävda 70 miljoner år gamla Tyrannosaurus rexben. Då kan jag betala för en surfplatta alltså. Annars håller jag på pengarna för det är ändå lågkonjunktur, eller hur? Och som sagt, varför skulle man betala? När vi ju mer eller mindre föds med de här i handen numera. Inte bokstavligt talat, men bra nära. Bra nära. Visste ni att numera, enligt statistiken i år, så är över hälften, är nästan 2/3 av alla 2-åringar online, regelbundet, ute, surfar, chattar, mässar, allt vad de gör för någonting. Nästan 1/3 av alla svenska 3-åringar har egna LinkedIn-konton idag, visste ni det? Nej, det har de inte. Jag bara kollar om ni vaknar. Men jag är mig fasen på nästa år när 2-åringarna börjar växa upp. Alltså, kommer vara där. Så jäkla är vi de där typerna. Och vad som är sant är att över hälften av svenska män numera sitter ner och kissar. Så de har händerna fria så. Kan köra hela tiden. Det är väl härligt, eller hur? Det finns någonting bra i det här.
Det vet alla kvinnor här, alla systrar, alla mödrar, alla döttrar, flickvänner och allt vad det är som kämpat i. Hur länge har det egentligen funnits vattenklosetter? 200 år eller så där. Snälla, sitt ner och kissa istället för att stå upp och spraya över hela så här. Och äntligen sitter vi ner och kissar. Och är redo att reagera på och köra på allting hela tiden. Vilket ju är precis vad vi gör. Enligt statistiken har vi numera ett genomsnittligt uppmärksamhetsspann på 8 sekunder när vi sitter med de här. För det kommer så många nya saker hela tiden så vi kan inte koncentrera oss längre än 8 sekunder, visar studier. Microsoft fann i en sån big data-studie av en väldig massa tusentals sajter online att om en webbsida har en längre nedladdningstid från att du klickar på den än 0,25 sekunder så minskar sannolikheten drastiskt att folk någonsin skulle besöka den sidan igen som tar så evighetslång tid på sig. 0,25 sekunder, det är snäppet snabbare än det tar att blinka med ögonen. Så fort går det numera när vi är så oerhört otåliga. Och det präglar våra ekonomiska beteenden också. Visste ni att vi numera är ungefär mellan tummen och pekfingret 2920 gånger mer otåliga än vi var innan millennieskiftet? Forskning vid Handelsskolan visar att, minsann. Det här har jag testat. Jag har testat att jämföra studenter vid Handelsskolan som beräknar, uppskattar nuvärdet av pengar. Hur mycket är någonting värt nu som jag kommer få sen? Det här kan ni små på att investera och så. Jag kommer ihåg när jag började undervisa i såna här saker så hade man såna här enkla räkneexempel som säger att du kan få 1000 kronor i handen om 1 år. Hur mycket är det värt för dig här och nu? Hur mycket skulle du ha värd att göra avkall på för att få pengarna nu istället för om 1 år? Fick jag lära mig enkelt att räkna, okej. Okay. 1 år säger att man kan få en 10% i ränta på de här pengarna om man gör någonting mer om. 10% av 1000, det blir 100. Okej, okay, det vore värt 100 kronor att få det här och nu istället. Skulle jag kunna göra avkall på? Frågar jag mina studenter som föds med sådana här, som inte hittar varandra i sängen längre. 1000 kronor i handen om 1 år. Hur mycket skulle du ha bett göra avkall på för att få dem här och nu istället? Och de svarar i snitt 250 kronor. 250 kronor, visst, det var ett tag sedan jag började undervisa. Och det har bevisligen gått upp, vi har haft inflation och sånt också, fick vi höra. Men så mycket har det inte gått upp, så lång tid har det inte gått. Jag var ju beredd att vänta till att få bara 100 kronor. Hur länge skulle ni vara beredda att vänta för 100 kronor då? Och de svarar i snitt 3 timmar. Där har 2920, 1 år i 8760 timmar, delat med 3, 2920. Det är förmodligen därför vi börjar se en sån här utveckling i våra konsumtionsbeteenden och i vår efterfrågan på alla möjliga produkter. Där de hinner bli tråkiga passé innan de ens kommer ut. Där vår betalningsvilja, vår lust efter alla dessa produkter, mobiltelefoner, surfplattor, bilar, filmer, litteratur, musik, vad det än är som absolut störst ända fram till att de faktiskt släpps på marknaden. Och vi bara 8 sekunder senare blir uppdaterade i handflatorna på att det finns något ännu mer spännande någon annanstans. Ännu en ny surfplatta med ännu flera diamanter i loggan om man nu ska betala för det så. Titta på hur det ser ut i alla dessa produktkategorier. Consumer electronics, bilar, musik, film, litteratur och så vidare. Toppsäljarna i de kategorierna är de som ännu inte ens har kommit ut. Som iPhone 6, kommer du ihåg den? Det var länge sedan, 5 månader sedan nu, slog alla försäljningsrekord för Apple. De har aldrig sålt så bra, så mycket av produkten innan någon hade den i handen, kunde testa den, komma fram till att den böjer sig efter rumpan när man har den i bakfickan och håret fastnar när man har den så. Och så när den väl släpptes, dumpa priserna direkt. Ingen som vill ha den längre så. Går ju få tag på vilken som helst. Jag väntar tills jag får dem med äggen på ICA istället. Filmen Avatar, kommer ni ihåg den? Blåa människor som sträcker sig ut ur biorutan. Så bioskärm slog också alla försäljningsrekord. Under de 2 månaderna fram till att den filmen
släpptes på biodukarna så stod den för 80% av biointäkterna runt om i världen. Alltså den sålde mer än 4 gånger så mycket som alla befintliga filmer ute på biograferna. Och så kom den ut och helt plötsligt kunde ju vem som helst få tag på den här handflatan, och förmodligen så är den helt gratis när man står upp och kissar med Ryanair från Stockholm till London så. Och ingen är beredd att betala för allt så. För vi lever i en värld där allt går att få tag på så oerhört snabbt. Och där vi har det ganska bra ställt. Men också vet att det kanske kommer någonting ännu bättre sen. Och det är ändå lågkonjunktur. Så jag ska kanske vänta på det där som är ännu bättre i alla fall. Eller skaffa det där ännu bättre innan det ens finns. Och så skapar vi våra helt egna produkter. Som den här. Pebble Smartwatch. Som tog Apple, Samsung och allt vad de heter helt på sängen innan de ens hade börjat tänka på smartwatches. Så var det någon av alla oss människor som sitter uppkopplade överallt i världen och tänker, vore det inte häftigt med en smart klocka? Kanske till och med gå och göra i papper med bläck som får omkring så här. Och slänger upp det på en av de här sajterna, kickstarter.com. Funded by me, allt vad de heter. Där vi ju alla kan mötas samtidigt och komma fram till, ja men det vore väl häftigt. Det finns inte, och just därför vill jag ha en sån, för det finns ingenting bättre just här och just nu som jag skulle lägga pengarna på. Och får ihop över 10 miljoner dollar på nolltid på en produkt som inte ens finns. Och några år senare kom man fram till, det funkade inget vidare där. Men då hade folk glömt det, de var på väg till nästa i alla fall. Kanske var de då helt inne på bananpianon istället. Som var en produkt som faktiskt också finansierades, drog in miljoner och släpptes. Och har ni inte testat den så är det hög tid. I USA spelar de bananpianon som galna vid det här laget. Eller varför inte bindan som får dina gaser att lukta mint? Du kan köpa 10-pack för $30. Fattar ni, hade ni investerat i den här? Hade ni varit rika som troll över det här laget? Allt är ju möjligt tillsammans. Kan du drömma det? Kan du av en olyckshändelse råka sätta dig på några thin mints after eight? Var lite dålig i magen och känna, det luktar mint. Och inse att det här skulle kunna göra världen så oändligt mycket bättre. Så kan vi fixa det tillsammans. Och bli rika på kuppen. Kan vi rent av uppfinna nya valutor så kan det gå hur bra som helst också. Kan vi inse att det är svårt med nästa 5 prylar vi springer runt med överallt och liten batteritid och ont på dessa flygplatser, omställen när man kan ladda och så vidare. Även om man har pengar på fickan så räcker inte de här i alla fall. Så kan man numera på flygplatser i allt ifrån Amsterdam till Shanghai till Sankt Petersburg betala med fötterna istället. WeBikes, har ni sett dem? Där du kan sätta dig på någon av dessa flygplatser, hooka upp din smartphone, din surfplatta och trampa in energin i det. Och det häftiga är att om du dessutom är där med någon kompis som inte har lika mycket energi i benen och du känner dig ganska pigg och frisk så kan du trampa upp hens surfplatta också. Kanske till och med sälja den vidare till någon. Eller hämta ut den när du kommer i Shanghai. Som en helt ny valuta i den här världen där vi faktiskt har pengar så det räcker. Och den knappaste resursen kanske är planeten vi lever på. Hur mycket pengar vi än har så har vi ändå inte råd med flera uttag. Det får inte plats på de här flygplatserna och så vidare. Så kanske dina ben blir den nya valutan som man kan börja sälja. Vilket också var en idé man kom på tillsammans på Kickstarter. Med alla dessa människor som är ute och cyklar i alla städer där det inte får plats fler bilar längre. Men det är jobbigt att cykla. Kan man inte göra så att man köper ett hjul med ett speciellt nav som laddar energi när du orkar trampa? Och sen när du inte orkar trampa längre upp för backen så kickar den in. Och kan du dessutom koppla den trådlöst så skulle du kunna skicka energin, lagra den till ett annat tillfälle eller skicka till någon annan som inte är sugen på att trampa alls. Så det är det som blir valutan. Är du tillräckligt på G när du lyssnar på musik i musikspelaren Creative
så att din puls på handleden bam, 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 går upp så, så behöver du inte ladda musikspelaren heller. Och kan kanske skicka den vidare också. Som en helt ny, hållbar valuta. Är inte det häftigt? Tillsammans är ju vad som helst möjligt. Tillsammans är en valuta i sig också numera. Som ni vill ha sett om ni har varit inne på cloud.com. Har ni testat den? En fantastisk tjänst som erbjuder dig att bli förföljd, stalkad på nätet. Med allt du gör, surfplattan, mobilen och så vidare, så förföljer det här programmet dig. När du blir kompis med en galen professor, när du checkar in när du är någonstans och så vidare. Och så ser den hur många andra som trycker tummen upp på det, gillar, kommenterar, tycker att det här är toppen. Och så räknar den ut hur många som faktiskt vill vara tillsammans med dig och hur populär du är. Tills du får en cloud score som ligger någonstans mellan 0, du är död, och 1, du är Justin Bieber. Vilket tydligen är så populär och tillsammans man kan bli. Och det här har företag börjat upptäcka i USA. Allt ifrån Mercedes till Coca-Cola och så vidare. Har du en tillräckligt hög cloud score behöver du aldrig köpa en Coca-Cola eller ens en Mercedes igen. Du får dem. För om du får dem så kommer alla som är tillsammans med dig också upptäcka och vilja ha med där. Vissa arbetsgivare har börjat använda det här nu som en ren screening-grej. Har du en cloud score som är lägre än 0,3, ingen idé att du ens kommer på anställningsintervju. Ingen vill ju ändå vara tillsammans med dig. Lite läskigt. Ganska häftigt också. Och kanske är det just du som blir den viktigaste valutan. Med alla dina fantastiska kompetenser. För vem behöver pengar när man faktiskt kan matcha det jag kan och är bra på med det jag vill ha, med någon annan någonstans i världen, via sajter som choreswap.com, där jag erbjuder en fantastisk kurs i att vissla tvåstämmigt med näsan om någon skulle kunna tänka sig att byta mina vinterdäck. Och hitta någon någonstans i världen som är en jäkel på vinterdäck men bara inte kan vissla tvåstämmigt på näsan. Fixat så. Din unika kompetens är din absolut bästa valuta. Och nu, mina damer och herrar, har jag som vanligt pratat alldeles för länge. Jag blir så vansinnigt exalterad när jag är tillsammans med så många härliga människor. Så jag måste bara fråga nu, en halvtimme senare. Hur många av er, hand upp, har hunnit få svar på meddelanden ni skickade? Det är ju fantastiskt, ett helt gäng som på den här korta tiden redan har fått svar. Och jag är säker på ni andra, ni kommer ha fått svar innan den här dagen är slut. Några kanske av er får svar i stil med: är du full? Behöver du låna pengar? Är du döende? För det är så konstigt. Varför gör man sånt här? Man undrar vad är det som händer egentligen. Men de flesta av er kommer få väldigt glada svar. Som säkert kommer leda till helt nya spännande möjligheter imorgon. Fika, nya valutautbyten eller vad helst det är. För vi mår så mycket bättre. Och vi blir så mycket bättre tillsammans. Jag tror jag får sluta där. Tack så jättemycket för att jag fick vara tillsammans med er en stund. Ha nu en fantastisk framtid och skapa den tillsammans. Tack. Tack, Micke. Ja, tankeväckande. Jag måste ändå, när du öppnar upp nu med CloudScore, fråga dig, vad har du? Jag har 66 eller 0,66 om vi ska översätta det till din skala. Jag hoppas ju nu med, hur många är vi här? 600? Det kommer stiga efter det här kanske. Ja, jag hoppas in det lite att det är någon som var tillsammans med mig. Jag ska tacka av dig och då tittar jag på hur du ser ut. Ja, hur ser du ut, pojk? Det är i alla fall färg på skorna, men jag skulle vilja att du har mer färg i övrigt. Så då tänkte jag, vad kan passa bättre än att köpa de mest färgglada bad- eller handdukarna som man någonsin kan tänka sig? Det ska du få ta med dig hem och utsmycka badrummet med. Det låter ju underbart. Ett ögonblick. En varm applåd till Micke Dahlén.